4, 3, 2, 1, kör! Höger 6 över krön. Till kort vänster 5, minus 80. Vänster 5, extra lång, nyper över bro. Till höger 5, minus. Extra lång, nyper över bro. Höger 5, minus 200, kom igen. Höger 1 i VSK. Höger 1 i VSK här. Höger 1, höger 1, höger 1, höger 1, höger 1. Ah, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Vänster 2. Öppen höger 1. Vänster 3. Höger 3. 50. Se upp. Öppen vänster 1 över krön. Sten in. Nyper smalt här. Nyper smalt. Till höger 3. 60. Krön i höger 4 minus 120. Vänster 5 minus. Se upp till höger 3 minus. Sten in. Nyper 2. Nyper 2 här. I vänster 5. Nyper 2 här. Vänster 5 minus över krön. Öppnar över krön. Vänster 1. Vänster 1 här. 60. Höger 3. Till vänster 1 i VSK. Vänster 1. 150. Vänster 3, nyper 3 över krön. Till höger 3 minus och smalt och trångt. Smalt och trångt här. Vänster 5 över krön, kort höger 2, 30. Höger 4 över krön, 30. Kort vänster 4, 100. Vänster 3, 40. Vänster 5 över krön, nyper 3 och trångt här. 30. Trångt, höger 2. Höger 2. Till kort vänster 2, kort vänster 2 och mål. Höger 4.